Men då åker du upp tills han ser hur du vill ta. Då åker du tillbaka till förra ner. Jag ser att det är utvidgat idag på andra sidan här. Ja, det var det inte sist jag var här. Nej, ja, jag ska bara ta lite bilder runt, ja, men det är bra. Så att man ser. Att det dokumenteras. Nej, men så. Ja. Det är jättebra. Ja. Tack så mycket. Ja, denna fråga.